Tidigt sommaren 2018 avsatte MSB personal för att jobba i särskild organisation då man såg att brandrisknivåerna ökade till anmärkningsvärt höga nivåer. Den särskilda organisationen på MSB bestod när den var som störst av drygt 70 personer och ungefär 10 olika funktioner där vi har till exempel insatsfunktionen som är den funktionen då som ser till att vi levererar stöd i form av expertis och materiel. Vi hade räddningstjänstfunktionen som jobbade med den här inriktningen och prioriteringen av resurserna. Så ett stort antal funktioner för att kunna fokusera och leda verksamheten egentligen. Det märks att det tog ett litet tag innan systemet varvade igång i somras, men när det väl gick upp och gick på högvarv så funkade det ganska bra. Och den tiden kan vi jobba på. Vi kan även jobba på att finslipa rutiner och mallar och såna här saker och hitta varandras roller i systemet. Vi tog fram dagliga inriktnings- och prioriteringsbeslut. Det låg till grund då till hur vi kunde inrikta och prioritera resurserna.